Svenska på förskola. Lär dig vanliga fraser. Film 6. Var försiktig. Ja, det här är en serie med flera filmer för dig som jobbar eller gör praktik på förskola. Och i den här filmen ska du få lära dig 9 meningar som du kan använda när du ska prata med barnen. Och du vill säga till barnen att de måste vara försiktiga och ta det lite lugnt. Akta så att de inte skadar sig eller slår sina kompisar till exempel. Om du vill titta på de andra filmerna i den här serien så finns en hel spellista. Så du kan klicka här uppe nu om du vill titta på de andra filmerna. Så här kan du träna med den här filmen. Du kan titta på den många gånger. Först bara lyssna många gånger. Och sen efter att du har lyssnat så kan du härma tills du har perfekt uttal. Du behöver alltså härma och träna på att härma och säga samma som jag många gånger också. Sen kan du använda fraserna varje dag. Så träna inte bara lite utan träna tills du verkligen kan de här meningarna perfekt. Helt automatiskt. Okej, då kör vi. Här kommer första meningen. Akta dig! Akta dig! Akta dig! Akta dig! Akta dig! Akta dig! Akta fingrarna! Akta fingrarna! Akta fingrarna! Akta fingrarna. Akta fingrarna. Och här kan du ju använda lite olika ord. Akta fingrarna betyder akta så att du inte skadar fingrarna. Men det kan ju vara andra delar på kroppen. Till exempel akta huvudet. Eller akta fötterna. Eller akta händerna. Och då brukar man alltså ha namnet på kroppsdelen i bestämd form. Huvudet, fingrarna eller händerna. Vi springer inte här inne. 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 Försiktigt så du inte halkar. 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 Akta så du inte slår dig. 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 Och slå dig, man kan ju akta olika saker. Så här kan du byta och sätta in andra ord. Till exempel akta så du inte bränner dig. Akta så att du inte halkar. Så här kan du sätta olika verb och verb i presens. Och samma med den förra meningen. Försiktigt så du inte halkar. Försiktigt så du inte slår dig. Försiktigt så du inte bränner dig. Så här kan du också ha olika verb. Så här är 2 meningar som betyder samma sak. Akta så du inte eller försiktigt så du inte. Lugnt och försiktigt. Lugnt och försiktigt. Lugnt och försiktigt. Lugnt och försiktigt.
Lugnt och försiktigt. Och kasta inte så hårt. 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 Till exempel om man kastar en boll. Ta det lite lugnt nu. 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 Akta kompisarna. Akta kompisarna. Akta kompisarna. Akta kompisarna. Akta kompisarna. Och det här betyder att ett barn ska vara försiktigt så att det inte slår andra kompisar till exempel. Okej, det var alla 9 meningarna. Titta på filmen många gånger, lyssna på uttalet många gånger först och sen träna uttalet många gånger så att du lär dig det helt automatiskt. Lycka till! Så ses vi igen i nästa film.